370 AT-platser för läkare fattades över hela landet i början av året. Tre har kommit till och väntetiden till de som finns blir allt längre. Genomsnittet är nu 11 månader. Många får vänta i upp till 2 år. Det svarar drygt 1400 läkare som har eller just avslutat sin AT-tjänst. Läkarutbildningen görs om till 2021 och då tar systemet med AT bort. Men Sveriges yngre läkares förening oroas för de som påbörjat sina studier innan dess. Nästa år så tas lagstadgade kravet bort från regionerna att tillhandahålla AT-platser. Samtidigt som vi har den största kullen läkarstudenter under utbildning just nu eller precis på väg ut från universiteten som måste göra AT. Och vi har jättesvårt att se hur de här personerna ska kunna få gå till legitimation.